Hennes mobil ringde och hon kastade sig över den. Det var Jim. Hur är det? Nina funderade på vad hon skulle säga. Frågade han bara av ren artighet utan att vilja höra svaret bara för att öppna upp samtalet? Eller visste han vad som hade hänt och frågade för att han verkligen brydde sig? Nina svarade ärligt. Det är skit, Jim. Men säg att du vet om vad som har hänt för jag orkar inte förklara. Jag vet om vad som har hänt. Skönt. Jag ville bara kolla om du har lust att flytta. Flytta? Ja, du kanske inte vill bo hos mamma i all evighet. Herregud, kunde han läsa tankar? Nej, det ska gudarna veta att jag inte vill. Har du något bättre förslag? Du vet den där stugan jag pratade om häromdagen. Den i Kattegattsvik. Du kan få bo där tills den blir såld. Va? Ja, den är lite svårsåld. Och så har den stått tom länge. Jag tänkte att du kunde bo där och piffa till den lite inför visningarna. Menar du allvar? Det är klart. Du kan flytta in direkt. Om du inte löser saker och ting med Adrian förstås. Men har du pratat med säljarna? Självklart. De tyckte att det var en bra idé. Du bor där gratis om du stylar lyan lite. Men Jim, vad jag älskar dig. Nu känns det lite ljusare ändå. Hon fnittrade och började nästan gråta av lättnad. Sprang ner till Karin och berättade. Hon såg ganska lättad ut hon också. Den 35-åriga dottern skulle flytta hemifrån. Hon och Inga Lil firade med varsin syltmunk medan Nina packade väskan för andra gången på 2 dygn.